Lite kort innan jag började jobba med det här så jobbade jag på ett stort privat börsbolag. Så att jag har lång erfarenhet av hur det är att implementera den här typen av arbete i företagen. Inte helt okomplicerat. Okej, glädjande nog kommer jag in här och lyssnade på slutet. Och vi har ju inte pratat med varandra innan, men vi har, jag kommer nog knyta ihop säcken kring de diskussionerna som har varit, vilket kändes bra att vi var på samma linje. Hoppa gärna in och ställ frågor om ni har det, för jag tycker det är trevligt att ni är med och pratar så att det inte bara jag som står här och mässar. Okej. Det finns ju goda förutsättningar att jobba med de här frågorna, därför att det här är någonting som står väldigt högt på agendan i företag idag. Det spelar egentligen inte så stor roll vad man kallar det, det är mer en kulturell fråga. Men det viktiga är vad man menar med det här och vad man inkluderar i begreppen. Vi brukar prata om att när man jobbar med CSR så är definitionen att man ska ta ansvar för den påverkan som organisationen har på sin omgivning. Varken mer eller mindre. Kan tyckas lätt. Inte riktigt, det är mycket gråzoner och vi ska komma in på dem alldeles strax. De områden som man pratar om när man pratar om CSR, det är ju miljö, det känner de flesta till och det är en fråga som har varit mycket på agendan. Arbetsrätten har vi en rätt lång tradition i Sverige kring. Och sen kommer vi till mänskliga rättigheter och det är här det här kommer in. Det var ju glädjande att den diskussionen kom upp innan jag gick upp och ställde mig här. Och sen har vi antikorruptionsfrågan som också har kommit upp mycket på agendan på senare tid. Och det här är delvis kopplat till det också för bolagen. Och sen hur man styr allting. Om vi då ska hoppa rakt in i den frågan som vi är här för att prata om idag. Så är det så att det finns ett antal lagar och riktlinjer som täcker det här. Dels har vi en nationell lagstiftning, men sen har vi också en rad internationella konventioner och deklarationer. I Sverige har vi till exempel sexköpslagen, diskrimineringslagstiftningen och så vidare som täcker in de här frågorna. Det är också viktigt att veta om man jobbar i företag som jobbar på en global marknad att många andra länder saknar lagstiftning på det här området. Eller till och med som vi var inne på tidigare i Tyskland är det tillåtet. Och det finns en rad andra länder där inte heller, man tycker inte att det här är en fråga helt enkelt. Sen kommer vi in då på förklaringen om de mänskliga rättigheterna. Det är här grunden ligger för de här frågorna. Under det här så finns det ett antal konventioner. De var vi också inne på, bland annat kvinnokonventionen och barnkonventionen som täcker in det här. Och varför är det viktigt för företagen? Jo, därför att det finns något som heter Global Compact. Hur många känner till det? Upp med en hand. Ja, rätt många. Hur många jobbar på ett företag som har signerat Global Compact? Då måste jag direkt fråga, vad är det? Ja. Hur många jobbar på ett företag där man säger att man jobbar i de här riktlinjerna utan att ha signerat? Ja, det är några stycken. Det brukar vara så att det är ett rätt stort åtagande att signera det här, så att ibland säger man att man jobbar i enlighet med istället. Vad innebär då det rent praktiskt för företagen? Jag kan lägga till, även om det inte var jättemånga här idag som hade gjort det, så en väldigt stor del av de stora bolagen har antingen signerat eller jobbar i enlighet med Global Compact. Och då har man också gjort ett åtagande kring de här frågorna. Därför att Global Compact bygger på bland annat den allmänna förklaringen om de mänskliga rättigheterna. Vad är då Global Compact? Jo, det är ju en sammanslutning för företag där man helt enkelt har från FNs sida skapat en organisation för att hjälpa företagen att involvera den här typen av riktlinjer i sitt företagande. Hur ska man jobba med det här praktiskt? Idag är det över 10 000 företag anslutna till Global Compact globalt och de är från över 130 länder, så det här är
världens största frivilliga sammanslutning vad gäller sustainability. Vad säger då Global Compact? Den bygger på 10 principer som man då åtar sig följa. Och de två första är principerna om de mänskliga rättigheterna. Det vill säga, företaget ska stödja, respektera skydd för internationella mänskliga rättigheter inom den sfär som det kan påverka. Och försäkra sig om att inte vara delaktiga i brott mot mänskliga rättigheter. Nu har man alltså gjort ett åtagande och då kommer vi till nästa sak. Vad gör man då för att leva upp till det här åtagandet? Vad kan man göra som företag? Och då kommer vi in på ett antal olika delar. Dels så har man ju då styrdokument. Det har vi pratat mycket om. Policier, uppförandekoder, guidelines, personalhandböcker och så vidare. Det är det ena. Sen har man själva styrningen. Hela managementstrukturen. Och sen i det här så har man då värderingarna. Vad står vi för i vår organisation? Man kan säga att det är de tre sakerna man har att jobba med som företag. Och när det gäller då policier och skriftliga riktlinjer så är det någon slags grund. Och de bör man ha inom ett antal områden, tycker vi. Porrsurfning, val av hotell vid tjänsteresor, besök på stripp och porrklubbar i samband med tjänstutövning och köp av skottsörer, sexuella tjänster i samband med tjänstutövning. Och varför ska man då ha riktlinjer för det här på företagen? Och de här sakerna har jag också varit inne på under diskussionen för föredraget. I första hand så ska man ta ansvar för de mänskliga rättigheterna, att man följer dem. Det är den övergripande anledningen. Sen att leva upp till sina åtaganden som man har gjort som företag och organisation, till exempel gentemot Global Compact. Att motsvara intressenters förväntningar. Det finns mycket förväntningar från kunder, medarbetare, partners och så vidare kring hur man ska uppföra sig som företag. Och det är ofta när det händer någonting och det går ut i media så är det ju här som det blir väldigt stort många gånger. Sen märker vi också att det här är väldigt viktigt vad gäller att stödja medarbetarna. För att, som vi var inne på, i många länder så är den nationella lagstiftningen bristfällig. Det vill säga, det finns ingen regelverk att luta sig mot i de här frågorna. Men när man som representant för ett företag åker ut och ska handla upp eller ska sälja och man hamnar i en sån situation att man blir bjuden på en strippklubb av motparten, så är det många som uttrycker att det är väldigt skönt att kunna säga att jag får inte göra det här på mitt företag. Då riskerar jag mitt arbete. Istället för att man själv måste hamna i en diskussion om är det här rätt eller inte, vad kan jag göra och så vidare. Så att det är något som många medarbetare tycker. De tycker det är jätteskönt att kunna luta sig på det och säga jag får det inte. Jag är jätteledsen. Jag förstår att ni bara vill väl, men tyvärr. Öka jämställdheten. Jag måste säga att jag var lite förvånad över diskussionen tidigare. För oss är det så självklart att det här är en sån fråga. Att man inte upplever det när jag hörde du återgav dina intervjuer. Jag måste säga att jag blir jätteförvånad. Att det, i min värld så är det självklart. Och sen ur ett företagsperspektiv så är det också en fråga om att minska affärsrisker. Vad gäller korruption till exempel och varumärkesskador och så vidare. Var stoppar man in det här då, tror jag? Företag har ju ett antal policyer och riktlinjer. Dels, man brukar ofta ha någon slags övergripande policydokument. En uppförandekod, etiska riktlinjer eller vad man kallar det för. Man kan ha den här typen av frågeställningar där i. Man kan också ha det i en resepolicy. Det är inte ovanligt. IT-policy, antidiskrimineringspolicy. Och så finns det en rad olika riktlinjer och personalhandböcker och så vidare som man brukar jobba med. Hur många har en uppförande kod på sitt företag? Eller en övergripande paraplydokument upp en hand? Men inte alla ändå. Intressant.
viktigt med policyer, det är ju att de inte blir hyllvärmare. Det vill säga att man faktiskt också implementerar dem. Vi ser ibland en tendens att man skaffar sig en policy därför att man känner att man måste ha en. Det förväntas av en och så lägger man gärna den på hemsidan och sen är det bra. Så. Det räcker inte. Utan när man ska implementera en policy så måste man informera om den, man måste utbilda medarbetarna och vi tycker också att man ska begära att man signerar den. Så att man talar om att jag som medarbetare har förstått hur vi agerar i det här företaget och jag åtar mig att följa det. Jag börjar på den ändan som är enklast. Horisont. Brukar oftast ligga en IT-policy men finns ibland också även uppförande koder. De flesta företag har faktiskt riktlinjer för det här idag. Och jag tror att delvis så handlar det om att det här är ur ett arbetsgivarperspektiv lätt att föra in riktlinjer. Det finns inga gråzoner här kring vad man får och inte får begära av medarbetaren. Det vill säga, som arbetsgivare så kan man säga att på våra företagsdatorer tillåts icke-surfning på porrsidor till exempel. Det har man dessutom rätt att kontrollera. Det finns rättspraxis på det här området att man får ha filter och man får titta på historiken kring vad medarbetarna har surfat och inte surfat. Så att det är hyfsat lätt för företagen att ställa krav och följa upp. Här är två exempel från verkligheten där jag tycker att HTC är lite intressant för de har dragit det längre och inkluderar inte bara medarbetare utan även medlemmar i deras så kallade nätverk. Nästa del då, val av hotell vid tjänsteresor. Det här brukar ju finnas i en resepolicy oftast. Det här är också rätt lätt för företagen att begära av sina anställda därför att man har helt enkelt betalat för hotellrummet när man är där i tjänsten. Och då kan man ställa krav på hur det hotellrummet ska vara, till exempel porrfritt. Här har offentlig sektor kommit väldigt långt. Där kommuner, landsting, universitet, jag ska säga att majoriteten, eller långt mer än majoriteten, har skrivningar. Här har man gått i bräschen. Privata sidan, inte lika mycket. Om man går in och tittar på resepolicyerna i de privata bolagen så handlar de nästan alltid om miljöfrågor. Det är CO2-utsläpp, man ska välja det miljövänligaste resesättet och att det billigaste. Det är det som resepolicyerna handlar om. Ska man ha en skrivning om det här så är det här det som är vanligast. Ibland är man lite vag och säger bör och ibland är man lite starkare och säger ska. ROX har ju en certifiering vad gäller porrfria hotell, men den gäller Sverige. Och då kan man gå in på sajten porrfritt.se, där kan man se alla hotell och förskådar som finns med där. Det är ett jättebra initiativ, väldigt enkelt för företagen att hitta. Problemet är att märkning saknas för utlandet. Och det här ställer ju till det för stora företag som har en global verksamhet och reser mycket utomlands. Det blir helt enkelt svårt att följa upp. I vissa länder innebär det här även tekniska svårigheter. Och vad jag menar med det, jag var faktiskt på en arbetsresa till Ghana här för en vecka sedan. Det syns inte för jag är lika blek som jag var innan jag åkte, men jag var i alla fall. Och där är helt enkelt alltså, sändningstekniken. Vad gäller tv-signalerna, att man kan inte kutta utbudet hur som helst. En sån sak som är självklar här i Sverige. Men du får ofta en paket som hotell och kan inte välja bort saker. Vad man kan göra där det är ju att lägga begränsningar kring att du måste köpa och registrera dig för vissa kanaler. Så det kan vara så att säga en ytterligare skrivning i de fall där man inte kan välja så kan man så att säga, tvinga att det här ska ligga på ett tillköp och inte i det ordinarie utbudet. Det är vad man brukar kunna göra.
Jag tycker att resebyråer och researrangörer ska ta ett större ansvar i den här frågan. Det här är egentligen supply chain management som jag ser det. Det vill säga att trycka ner kundernas önskemål i leverantörskedjan till hotellen. Och jag tror att kan vi få affärsresebyråerna att i större utsträckning liksom trycka på att våra kunder vill ha den här möjligheten, så kommer den att dyka upp. Jag tror att det är lite moment 22 här. Därför att jag tror att företagen många gånger tror att de inte kan begära det här. Och därför har man inte med det i avtalen. Och sen känner resebyrån att de har inte skrivit in det avtalet, och då är det inte en fråga. Men det finns helt klart något att göra. Där tror jag att vi som svenskar kan gå i bräschen och liksom sprida det här, den här efterfrågan utomlands också. Då går vi in på det som är lite knepigast då. Regler mot köp av sexuella tjänster. Det här hittar man oftast i resepolicy, uppförandekod, etiska riktlinjer. Och det här saknas i väldigt stor utsträckning, både i offentlig sektor och i privat sektor. Det finns några som har det. Försvarsmakten, MSB, Skatteverket. Då ska man också veta att vi var inne och pratade om Försvarsmakten. Men det är lite speciella regler som gäller för dem också. De har lite strängare krav på sig rent lagligt. I alla fall delar av Försvarsmakten, utlandsstyrkan till exempel. Och jag känner just Försvarsmakten som faktiskt har lite större lagligt stöd också än andra organisationer har, borde verkligen göra det. Men de har ju också i sin uppförandekod nu väldigt tydligt. SP har det faktiskt. Men jag tror att det finns en anledning också att det här inte är så utbrett. Och det beror på att det här är en stor gråzon för företagen att agera i.